Då får du göra så här. Du går fortfarande mellan benen, men du går tillbaka till en hand. Alla på plats. Alla på plats. Så om det är någon som sitter utanför så får vi backa lite. Så alla på plats. Och jag och Shireen vill ju också på plats. Så vi får backa lite ändå. Så. Bra. Hur kändes det där? Bra. Var det kul? Ja. Var det jobbigt? Ja. Ja. Det är bra. Det ska vara jobbigt. Okej, okay. Det var jättekul att hålla träningen med er. Ni var jätteduktiga allihopa. Har det gått en timme nu? Ja, nästan. 5 minuter kvar så är det lunch. Men vi avslutar de här 5 minuterna så får ni ställa lite frågor till oss om ni har några frågor såklart. Ja. När började ni spela basket? Jag började kanske när jag var 7-8. How many babes play? That was how long, wait, how long? Mm-hmm. Close. When did I start? Crap, he doesn't have the same school system. I was probably around like 8. What is that? Yeah, 8 years old. Hur gamla är ni? 11. Snart 12 januari. Jag är snart 12 januari. Har du god mat? Ja. Ture, hur mycket tänker du äta egentligen? Mycket. Det är gratis. Ja visst, gratis är gott, eller hur? Gratis är gott! Cecilia då, tycker du att det var gott? Mm. Ja, härligt. Jättegott. Nu ska jag få... Hallå, ska man ta mer? Har ni ätit upp all mat redan? Ja. Nej, men då måste ni ju ta mer mat. Det är bara att äta. Det är bara att äta. Kom igen. Tamara, du måste äta mer mat. Gång tur. Du är så arg. Jag är så arg på riktigt. Gång tur. Kommer undan. Ja, han har ju... Nej, nej, nej! Hur tycker ni att det är på homecampen då? Bra. Har det varit bra? Ja. Är det jobbigt nu när jag filmar? Nej. Nej, inte alls. Har ni vunnit några stafetter? Nej. Någon av er måste jag ha gjort det. Allihopa. Allihopa? Ja, det är bra. Bra jobbat. Hej. Går det bra, Tindra? Ja. Är du hungrig? Ja, lite. Det är bara att ta med mat. Det vet du väl? Det var gott. Och Niki då? Jag är mätt, men jag vet inte vad Theo tog vägen. Han försvann. Fast jag äter bara vegetariskt, jag gillar... Theo, du ska väl inte äta upp på Theo? Jag frågar hur maten var. Ja, jag vet inte till, men Theo försvann. Jag ska inte bara... Gratis. Ska du pussa? Vad vill du fråga? Vad ska jag fråga? Men jag ska inte fråga någonting. Säg någonting. Mår ni bra?
Ja, man är bra. Ja, jag mår jättebra, fast ett brutet finger. Vad är det bästa med homecampen? Att få träna. Nej, skämt. Att få träna basket. Ja, basket. Äta gratis. Har ingen mat hemma? Jo, nej. Mamma, vi får ingen mat hemma. Laga mer nej, mat. Mamma, du lagar inte thai-mat åt mig. Jo, det gör jag. Jag skojar bara. Jag har lite mat i magen. Ja. Ja, när man precis har ätit, ja. Ta lite lugnt i början. Är det någon som känner igen oss? Ja. Nej. Några, jag känner igen några av er faktiskt. För jag har varit på homecamp förut när det var i Östermåla. Så jag känner igen några. Jag såg dig. Jag var en homecamp förut. Var det kul? Ja. Ja, svart boll ut upp här för svarta. Svart boll i svarta. Vad gör du nu? Bella notte. Denna ljuva bella notte. Åh, oh, vilken syn av stjärnor i skyn. Pizza? Pizza delivery? Det där är pizza. Guten. Pizza delivery, va? Guten, vego. Och de är slicade och klar. Ah. Ah. Vad därför det tog tid. Ha det lugnt! Jag ska inte hoppa över förbi mig och börja plattera bort om man inte ska med svamp på. Jag vill inte att det är bra. Hur många bitar får man ta? En halv pizza var. Vänta, hur många får man ta? Här har vi glutenfri pizza. En halv pizza var har vi räknat, men det kan ju ta lite vi över. Liksom. Jag börjar med två. Hur skulle vi göra? Får man ta en dricka? Ja. Vegetarisk här. Ja. Är det jag, Agnes, då? Ja, gluten. Gluten. Åh, oh, gluten.
Vad är det filmar du? Och här är allt det ser Det innebär också att man håller på sina drycker. Två led. Ta tallrik. Är det någon gris? Nej, bara kaffe. Thomas, nej. Hur många är här idag? 60 ungefär. Med 70 med ledare. Så har vi ätit pizza precis nu. Ja. Ja. Tycker du att pizzan var god? Var pizzan god? Ja, den var mycket god. Den var jättegod. Vad åt vi innan då? Jo, tacos innan. Ja, var det gott? Det var gott. Var jättegott. Bra. Nu ska vi gå och visa. Har du haft roligt hittills? Ja, väldigt kul. Vi ska visa. Vi går. Thomas är bäst. Thomas är bästa tränaren. Du behöver inte intervjua, sa du? Vi intervjuar Thomas är bästa tränaren. Och fast är det bästa lag. Amanda, hur går det? Det går inte bra, jag sätter inte in. Nu ska vi börja. Snart. Nu ska vi börja med någon aktivitet som vi inte vet. There is just one thing I need. All I want for Christmas.
på läget hittills då? Spökvandring och disco. Okej. Okay. Evelyn då, vad tycker du? Stafetterna var roliga. Och Nora? Diskot och spökvandring. Och Nathalie tycker? Spökvandringen och stafetterna. Mm. Idag kommer det ju bli lite andra saker. Vi kommer ha skotttävling idag. Mm, är ni taggade för det? Lägrets skytt. Förra året, när vi två körde i final, jag vann den. Elsa, vann du skotttävlingen förra året? Tror du att du kommer göra det i år också? Okay. Det är hennes födelsedag. Ska ni sjunga för henne också? Har ni redan gjort det? Jaha. Tova fyller också år. Tova, titta in i kameran. Hej Stina. Hej. Vad tycker du har varit roligast på lägret hittills? Kanske skotttävling eller något. Du har inte ens haft någon skotttävling ännu? Nej, det som ska hända. Det som ska hända, är det det som är roligast? Ja. Okej. Okay. Är det ingenting som vi har gjort som har varit kul då? Diskot kanske? Diskot, ja. Och Vilma då? Vad tycker du? Spökvandring. Var det läskigt? Nej. Blev du rädd? Nej. Lite? Nej. Nähä, okej. Okay. Ska du vara med och köra hårt på skotttävlingen idag? Ja. Mm, det är bra. Och så har vi en ledare här. Victoria, vad säger du då? Vad tycker du har varit roligast på läget? Eller bäst på läget? Och se alla glada barn. Alla glada barn, ja det får man energi av. Och Freja, vad säger du då? Att sova. Att sova har varit bäst. Ja. Innan den där musiken. Kan du berätta, vad var det för musik? Emma. Jag vet inte vad den heter. Nej, det var något konstigt som Erik satte på. Ja. Hej Lilly. Vad tycker du har varit roligast på lägret hittills? Va? Allt har varit kul. Ja, det är bra. Vad tycker ni då? Spökvandringen och att sova. Och sova? Okej. Okay. Vad säger Ines då? Spökvandringen. Ja, Molly då? Spökvandringen. Men du tyckte inte att det var något läskigt? Nej, men det var roligt. Ja. Selma! Ja. Hej! Vad tycker du har varit roligast på lägret då? Att jag lärde mig gå som tomten. Ja, kan du visa hur tomten gick? Att alla ser mig. Thank you.
Passa bollen. Christmas, there is just one thing I need. I don't care.